Och det var fler grupper som inte riktigt fick till sina framträdanden. Shut up and ask me, this woman is my destiny. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det var riktigt dåligt. Det lät för jävligt, rätt ut sagt. Det gjorde det faktiskt. Here we go again. We're sick a little kissing now. Det blev ju lite sämre leverans än vad jag hade förväntat mig i gruppmomentet. För Chorus Line var så pass stark, så jag trodde faktiskt att de skulle leverera lite mer. Alltså det är ganska vanligt att hela gruppen underpresterar. Börjar de känna att de har motgång och det är någon som bromsar och de inte synkade med varandra och någon går och lägger sig tidigare, då skapas en taskig stämning och resultatet blir oftast att hela gruppen går upp och alla gör dåligt ifrån sig. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer än att det var riktigt låg kvalitet. Josefin, du har skrivit ner texten på din arm och ändå lyckades du inte sjunga den. När det är flera grupper som levererar så dåligt som de faktiskt har gjort, då blir man riktigt nervös. Jag hoppas att de andra kommer skärpa till sig nu. Ja, det är besvikna grupper som lämnar scenen. Och den goda stämningen verkar som bortblåst.